Det är ju otroligt innerligt och avskalat. Jag sa det en gång, det känns nästan som man tjuvläser din dagbok. Ja. Men jag tror att det är bra om det känns så när man lyssnar. Sen om det är så eller inte, det är väl en annan femma. Mm. Mm. Ska vi ta och lyssna lite på hur det lät? Absolut. Tidigare nyhetsmorgon. Mm. Jag känner frosten nu. Den där ute. Vänta lite. Vi får ta det här efter jul. Människor som du. Ja, det är väldigt vackert, väldigt vackert. Det är ju, men du kan väl säga så mycket i alla fall som att det handlar ganska mycket om relationer, den här skivan. Sen ja. Vems relationer det är, men rätt mycket ja, det uppbrott har, och relationer. Jag skriver ju alltid om det, så jag kommer inte ifrån det ämnet. Så att jag tror att alla skivor har handlat om det faktiskt, men även den här. Hur kommer det sig då? Men det är väl liksom bland det viktigaste vi har. Liksom. Det är det som gör oss absolut lyckligast och absolut olyckligast. Det är ju relationerna vi har till de som står oss nära. Så att fan, alla skriver om det, tänker jag. Ja, men, ja det är klart. Emily Harris sa till mig en gång, hon tycker det är mycket lättare att skriva. Vi pratar just om sorgliga eller glada texter. Ja. Hon skriver väldigt mycket sorgliga texter. Mm. Och hon sa att det är mycket lättare att göra det. Ja, och jag tycker att det är mycket roligare att göra det. Mm. Alltså, mår man bra så mår man ju bra. Och då har man kanske inte så mycket som man behöver gå och klura på. Utan då upplever man ju livet liksom. Sen när det är saker som skaver, då är det liksom lättare att sitta och grubbla på det, tycker jag. Och viktigare att göra någonting av det, alltså rent kreativt då för mig. Och så tycker jag att det är jävligt kul att skriva de allra deppigaste låtarna, faktiskt. Ja, men där är ju en text som jag reagerade mycket över, alltså som jag verkligen grep tag i mig. Det var, nu ska vi se om jag hittar den, det var låten på, sista låten på skivan. Ja, där verkligen, jag gissade nu lägger jag ner alla mina relationer på golvet här, och nu får det vara slut liksom. Ja. Jag tror att fler känner så att när man liksom, när en relation har tagit slut och det inte har blivit som man vill, så känner man att det här orkar inte jag en gång till. Nej. Nu får det fan vara med det där. Men det fantastiska är ju att man ändå gör om det, förhoppningsvis. För att man vill ju liksom, man vill ju ha kärlek i sitt liv. Men det är jobbigt när det går till helvete då. Ja. Mm. Du, skivan då, jag vet att runt sommaren så där så hade du två låtar klara. Ja. Och nu är det december och plattan kom ut i november och plattan är ute. Liksom. Mm. Vilket resetempo det blev sen. Ja, jag har inte ens hunnit känna efter, tror jag, på grund av det. Det gick väldigt fort. Jag har blivit så mer och mer. Det är en dålig egenskap, men att jag jobbar bäst i sista sekund. Mm. Så att jag måste liksom pusha mig själv för att sätta mig ner och skriva. Annars så har jag bara prestationsångest och gör något annat istället. Mm. Så du är bäst under press, helt enkelt? Ja, jag tror. Ja. Sen är du, tycker jag, du är spännande, så här, för du är lite hemlig av det på något sätt. Du är inte någon som är med överallt. Nej, nu tycker jag att jag har varit med ganska mycket den här gången. Med dina mått mätt kanske. Ja. Men så att säga, det finns inte det här behovet av att synas och höras överallt. Förstår du vad jag menar? Absolut. Ja. Nej, men jag tänker att du till exempel är med på tv ofta, men för alla andra, för mig, jag tycker att det är ganska nervöst. Jag försöker hålla mig till de grejerna som jag tycker känns roliga och som jag tror kan bli någonting bra. Och så försöker jag hålla mig borta från det som jag känner på mig kommer ge mig lite ont i magen. Mm. Så att, och sen tycker jag att det är viktigt att de som lyssnar på låtarna får liksom göra det med fri fantasi, så att inte de har sett mig överallt och känt vem är den där. Vi vet inte ens vad hon gör, men vi vet bara att vi har sett henne. Liksom. Men jag har väl inte så jättestort behov av det, men det är klart att det är jättekul att få komma och liksom säga att man är ute med ny platta och få spela och sådär. Så att, jag är inte liksom anti att jag gillar ju liksom att stå på scen och den uppmärksamheten, men... Men jag är inte så kanske modern på liksom sociala medier i övrigt. Mm. Jag tänkte, du har ju sålt både platina till höger och vänster, dina skivor och sådär. Och du säger att du skriver mest om relationer, att det är ofta väldigt smärtsamma texter och så vackra också för den delen. Men det måste innebära att väldigt många svenskar känner igen sig i det du beskriver då. Ja, uppenbarligen har vi alla samma problem. Ja, men det är det som är så skönt. Vad är det med oss människor egentligen? Ja, nej, men alltså, det tror jag verkligen. Jag tycker att jag skriver om jätteallmängiltiga grejer. Som du sa, dagbok där. Men då är det väl fler som har skrivit ner det i sin...
Förmodligen. Mm. Du, jag måste bara nämna att det var ganska... många vet ju att din mamma, Maritza Horn, känd sångerska, fantastisk röst, har gjort mycket bra grejer. Men sen har du en pappa också som är ganska musikintresserad. Men han jobbar inte med musik, han är professor. Men smyger in lite Bob Dylan-citat och låttexter i sina avhandlingar. Ja, men precis. Ja, men ni ringde honom här, för jag kommer inte ihåg när det var. Var det ett halvår sedan? Ja. Så vi kan prata på telefon med någon av dina kollegor. Ja, jag tror det var Steffo faktiskt. Ja, precis. Ja, men det är en musikintresserad familj, absolut. Ja. Dylan är en av favoriterna. Ja. Men det, att ha det, bära det med sig så att säga, har det varit känns tryggt och bra liksom? Eller jag tänkte som med mamma, det har du fått frågan tidigare, men där att ja, göra det som ens mor eller en av ens föräldrar, att gå i någons föräldrar fotspår. Nej, jag har inte upplevt så mycket negativt med det. Alltså, jag har ju två superbra föräldrar helt enkelt, som har liksom fötterna på jorden och inte har håsat upp det här. Det tror jag har gjort jättemycket, att man liksom har en hyfsat sund inställning till vad det är och vad det inte är. Nej. Att jobba med musik. Så det är klart att det är skönt att hon vet vad man går igenom ibland. Ja. Du ska ut och spela också? Ja. Ja, det blir, jag tror det var 50 datum. 50 spelningar. Bara på våren. Ja. När börjar det? 3 februari har vi premiär, så att nu måste jag vila upp mig över precis. Jul. Ja. Ja, men du kanske jobbar bäst under press där också med repa ihop bandet och sådär, eller? Jo, nu är ju spelningarna satta, jag har ingen val. Nej. Det är bara att orka och jag tror vi kommer få jättekul. Ja. Blir det en bra jul då, tror du? Det hoppas jag. Ja. Ja, absolut. Vi är jätteglada att du har varit med oss den här morgonen och lycka till med plattan och turnerandet. Och ta det lite lugnt i jul då. Ja. Du också. Inga sabbade relationer. Eller ja, det blir kanske en platta till i så fall. Ja, det är bra. Melissa Horn, tack snälla för att du kom hit. Tack ska du ha. Tusen tack, Jesper.